Uddevalla, staden vid fjorden, med en alldeles underbar skärgård utanför och en farled som fortsätter rakt ut i det stora öppna havet. Här finns lugna vatten som inbjuder till båtturer, ja faktiskt året om. Paddla kajak längs kustbandet eller ut i skärgården. Spegelblanka vatten med smak av salt. Här är det också nära till skogen och till det som bohuslänningarna envisas med att kalla fjällbygden. En slags vildmark, ändå med spår av mänsklig odlarmöda. Uddevalla är en makalös plats vid havet. Med vatten nära, ja faktiskt ända in i själva stadskärnan. Som fylls med liv och rörelse. Ja, en mötesplats för alla upplevelser och alla typer av människor. Stora som små. På sommaren finns det särskilt mycket att uppleva i Uddevalla. Skärgårdsbåtar, spännande badortshistoria, kultur, inte minst musikfestivaler, vacker arkitektur, uppfriskande bad, mat, ja, allt du kan tänka dig. Känns sommaren regnig och grå? Inga problem. Då finns det andra intressanta aktiviteter och utflyktsmål för hela familjen. Upplev till exempel skaldjur, sannolikt i världsklass. Kanske vill du rent av vara med och skörda dina egna musslor. Ja, för det är ju något visst med havets läckerheter. Njut av de salta smakerna och det vackra landskapet. Med det unika läget vid havet med fjällbygden i ryggen så det är lätt att trivas i Uddevalla, hjärtat i Bohuslän.